tar vi då ett par gemensamma andetag. Vi andas in. Andas ut. Andas in. Andas ut. Andas in för att börja. Om Namo livskraft kan vi aldrig få för mycket av. Det här är en meditation för just livskraft. Vi kommer kombinera en rörelse med ett mantra som vi kommer att chanta. Mantrat betyder ungefär: min livskraft bär mig från mörker till ljus, från okunskap till insikt. Vi kommer att få kläm på det här mantrat allt eftersom det tonar upp och vi sjunger med. Vi ska också göra en mudra. Vi kommer att vika in ring och lillfinger. Att pekfinger och långfinger är ihop så här. Simmat har vi kanske gjort en gång. Tralalala. Här kan du vara lite mellanrum mellan händerna så vi känner liksom luften. Vi för händerna genom luften ungefär som att vi skulle simma i en bassäng, som en sån här crawl sim. Så här kommer vi sitta och vi kommer ha fokus på nästippen. Så vi öppnar ögonen, tittar ner på nästippen, sen stänger vi dem så bara en tiondel är öppna. Och så kommer vi sitta så här och sjunga med i mantra. Pavana, pavana, pavana och så vidare. Okej, gör oss klara. Och vi kan ju börja med att hitta in i rörelsen. Börjar kråla på stället. Hitta ditt fokus på nästippen, svänger in i armarna, kan känna luften. Har du inte hört mantrat förut så kan du bara lyssna några gånger. Sen kan du, om du vill, stämma in i sången i mantrat. Pavana, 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 para, para, paven guru, paven guru, vahe guru, vahe guru, paven guru. Pavana, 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 para, para, paven guru, paven guru, vahe guru, vahe guru, paven guru. Där fortsätter vi. Pavana, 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 para, para, paven guru, paven guru, vahe guru, vahe guru. Pavana, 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 para, para, paven guru, paven guru, vahe guru, vahe guru, paven guru. Pavana, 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 para, para, paven guru, paven guru. Vahe guru, vahe guru, paven guru. Pavana, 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 para, para, paven guru, paven guru. Vahe guru, vahe guru, paven guru. Pavana, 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 para, para, paven guru, paven guru, vahe guru, vahe guru, paven guru. Har vi gått ut för hårt, du har för stora krålningar, så kan vi minska ner dem lite grann. Nu försöker vi hålla en krålliknande rörelse i alla fall. Vahe guru, vahe guru, paven guru.
känn luften. Bavana, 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 para, para. Bavan guru, bavan guru, vai guru, vai guru. Bavan guru. Bavana, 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 para, para. Bavan guru, bavan guru, vai guru, vai guru. Bhavana, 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 para, para. Bhavan guru, bhavan guru, vai guru, vai guru. Bhavan guru. Bhavana, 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 para, para. Bhavan guru, bhavan guru, vai guru, vai guru. Bhavan guru. Bhavana, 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 para, para. Bhavan guru, bhavan guru, vai guru, vai guru. Bhavan guru. Bhavana, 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 para, para. Bhavan guru, bhavan guru, vai guru, vai guru. Bhavan guru. Bhavana, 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 para, para. Bhavan guru, bhavan guru, vai guru, vai guru. Bhavan guru. Bhavana, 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 para, para. Bhavan guru, bhavan guru, vai guru, vai guru. Bhavan guru. Bhavana, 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 para, para. Bhavan guru, bhavan guru, vai guru, vai guru. Bhavan guru. Bhavana, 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 para, para. Bhavan guru, bhavan guru, vai guru, vai guru. Bhavan guru. Bhavana, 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 para, para. Bhavan guru, bhavan guru, vai guru, vai guru. Bhavan guru. Bhavana, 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 para, para. Bhavan guru, bhavan guru, vai guru, vai guru. Bhavan guru. Vi jobbar med att stärka upp vår självkänsla också i den här meditationen. Bhavana, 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 para, para. Bhavan guru, bhavan guru, vai guru, vai guru. Bhavan guru. Bhavana, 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 para, para. Bhavan guru, bhavan guru, vai guru, vai guru, bhavan guru. Låg självkänsla. Upptäcker många gånger din låg livskraft. Bhavana, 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 para, para. Bhavan guru, bhavan guru, vai guru, vai guru. Bhavan guru. Bhavana, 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 para, para. Bhavan guru, bhavan guru, vai guru, vai guru. Bhavan guru. Så vi fyller på det på innan nu, här och nu, här och nu. Bhavana, bhavana, bhavana.
minuter till. Uppmärksamheten djupt in i dig själv via tredje ögat. Ett annat sätt att översätta den här meditationen är som Stjärnornas krig. May the force be with you. Må livskraften vara med dig. Känn hur det känns. Armarna har gått genom luften, genom het. Ekot av rörelsen, ekot av mantrat blandas nu i dig. Och öppnar upp dig själv. När vi känner oss helt nöjda för ikväll ska vi se om vi inte kan runda av också med att krydda med en liten andningsmeditation där vi kommer att göra sittali pranayama. Vi kommer att sitta någon minut och se om vi kan ta ut tungvagnen under och höra en del kan inte göra det här. Kan du inte göra det här så hoppa över det, andas bara långa och djupa andetag. Men kan du få ut med tunga. Andas du in där. Och ut. Håll tungan som en U. Okej, vi tar det här några minuter nu. Sluter ögonen. Det här lilla U-et blir ganska liten glipa för det att få in luft.
Du kan återigen känna tydligt svalkande luften. It's cooling down the system. Kyler ner systemet. Aktiverar det parasympatiska nervsystemet. Fortsätter några andetag till. Där är allt yogapass och meditationen här på slutet ska bli lite utspacad. Så vi gör bara några gånger till. Och nästa gång du andas in. Ta ett vanligt djupt andetag in genom näsan. Låt tungan komma tillbaka in i munnen. Och bara sitt nu i stillhet. Feel the force within you. Känn livskraften i dig. Dansandes i varje cell, i varje molekyl. Du har alltid möjlighet att sitta kvar en stund i yogasalen efter det att klassen är över. Om du känner för det. Tiden har kommit för oss att tona ut. Vi för ihop våra handflator med våra mot varandra. Låt tummarna gå in mot bröstbenet. Tar oss ut för egen maskin. Ta ett djupt andetag in för att börja. May the long time sun shine upon you, all loves around you, and the pure light within you guide your way on. May the long time sun shine upon you, all pure light within you, guide your way on, guide your way on, guide your way on. Satnam.